Ni har spelat ihop jättelänge. Hur håller ni sams? Det gör vi inte. Ja, och det blir en viss jargong, alltså, som på vilken arbetsplats som helst egentligen. Men vi har haft gott om framgångar och så har det varit ganska lätt att komma till beslut. Så, visst har vi haft väldigt våldsamma diskussioner ibland. Har vi haft. Och det har också förmodligen minnat ut till någonting bra. Så, och det är en liten yta man bor på. Det är värre än ett äktenskap. Mm. Det är inte många kvadratmeter i turnébussen, men det har gått jättebra.